Den 15 november 2018 tog Yon Alen Chow en båt till North Sentinel Island och förväntade sig ett fredligt välkomnande, men som aldrig kom tillbaka. Vem var han, vad gjorde han och hur mötte han sitt öde? North Sentinel Island ligger i sjön Bay of Bengal mellan Indien och Thailand. Den är cirka 6 km bred och 8 km lång och är hem till en av de sista outvecklade stammen på jorden. Stammarna är känd som North Sentinelese. Deras befolkning uppskattas vara mellan 15 och 500 personer. Det är svårt att göra en exakt uppfattning på grund av deras otroligt fientliga natur mot alla besökare som försöker komma sig nära ön. Deras första dokumenterade exempel på deras fientlighet inträffar år 1846, då en indisk handelsbåt med 106 passagerare hamnar på North Sentinel efter att deras båt har sjunkit. Dessa passagerare trodde att de hamnade på en paradisö, men de möttes istället av hastiga attacker med 2 meter långa pilar så fort de satte sin fot på ön. Utan tillgång till vapen kastade de stenar och pinnar tillbaka för att skydda sig själv. En brittisk ångbåt räddade dem ungefär en vecka senare, då kaptenen beskrev de sentinaliska människorna som vilda och helt nakna med kort hår och rödfärgade näsor. Deras pilar var spetsade med järnspikar. Detta annorlunda beteende ledde till att den brittiska expeditionen återkom 13 år senare, år 1880, och förklarade att ön var fylld med övergivna små bosättningar och kopplade stigar. Under denna expedition så kom de att hitta 4 sentineliska barn och ett äldre par. Den här expeditionen tog beslut att kidnappa dessa folk och ta dem tillbaka till Port Blair. Dock dog det äldre paret väldigt snabbt och barnen skickades senare tillbaka till ön med gåvor som ett förlåt. 16 år senare, 1897, flydde en fånge från ett närliggande fängelse på en självgjord flotte och hamnade på det värsta stället man skulle kunna hamna på, North Sentinel. En separat senare expedition hittade han död, träffad med metallpilar, vilket tydligt visade öns fientlighet och ledde till att ön undveks helt och hållet under de nästa 80 åren. År 1974 besökte ett filmteam ön för att göra en dokumentär som kallades för Man in Search of Man och gav gåvor till invånarna på den här ön. North Sentinel Island. Although some expeditions had landed here, the Sentinelese had never been sighted. We left gifts of coconuts, knives, lengths of cloth, a pig, products of the plastic age. Detta resulterade i det första dokumenterade filmklippet på Sentinelfolket någonsin. Trots gåvorna var stammen inte intresserade i att skapa fred och de begravde mer än hälften av gåvorna innan de reagerade med ytterligare fientlighet genom att skjuta pilar mot filmteamet. Is this a first step towards understanding a tribe never before seen by outside eyes? This tribe believes in total isolation. It will not tolerate a stranger. We were prevented from approaching the shore. A member of our film unit was wounded by one of the many arrows, each 2.5 meters long. He will carry this scar till his death. Om man zoomar in på Google Maps här vid ön så kan man se en annan båt som har sjunkit vid namn NP Primrose. Den transporterade material till Australien innan den kraschade år 1981. Passagerarna hade dock väldigt tur under denna tid, då en stor del av ön under denna tidsperiod var under vatten, vilket ledde till att passagerarna hamnade på en del av ön som de andra sentinalerna inte kunde komma åt. Detta höll de säkert medan de kunde sortera deras material medan det sentinaliska befolket observerade dem från sina stränder. Passagerarna av denna båt förklarade den här sentinalbefolkningen som bra byggda, frisigt hår och svarta. De var nakna förutom små bälten som satt runt deras midjor. De höll i spjut, pilbågar och pilar som de viftade med i luften på ett hotfullt sätt. Idag så fungerar denna båt som en symbol av det sentinaliska befolkningets fientlighet. Även om alla exempel hittills har förklarat sentinalbefolkningen som en orörlig grupp av rådjur, så var det exakt 10 år senare då en anthropologist som gjorde det omöjliga och skapade fred med den här stammen för första gången någonsin. T.N. Pandit hade lämnat gåvor på ön som till exempel kokosnötter varje 1 till 2 månader ända sedan år 1967. Han gav den här stammen gåvor i 24 hela år innan sentinalbefolkningen började sluta visa fientlighet.
Deras fred kom exakt på den 4 januari år 1991 när stammen kom till slutsatsen att den här mannen endast ville hjälpa dem. Pandit förklarade denna dag i en intervju under 2000-talet med American Scholar som nämnde att en stor mängd av sentinelbefolkningen började springa ner för stranden in på vattnet när han kom dit. Kaptenen av båten gick av för att hoppa in i vattnet med sentinelbefolkningen till brösthögt vatten. En av de unga sentinelerna backade av skräck medan de andra omringade han medan han gav dem kokosnötter. Några veckor senare åkte Pandit dit tillbaka till ön för att lämna av flera presenter där hans relation med sentinelbefolkningen hade blivit så bra att sentinelbefolkningen själva gick in till båten och tog flertal påsar av kokosnötter som de hade kommit med. Pandit säger att han stod ensam med en grupp av sentinelisterna och att en av de unga stammännen kollade på honom, skullrade och tog sedan fram en kniv och samtidigt gjorde en hotsam rörelse. Som om han skulle börja skära ut mitt hjärta. Han trodde kanske att jag hade planerat att stanna på ön. Sedan så kom hans båt för att plocka upp honom igen. Efter detta så gick han tillbaka till North Sentinel ett flertal gånger innan han gick in i passion år 1992. Detta visar att fred med sentinelisterna är mycket möjligt, men bara efter extrema perioder av tid. Trots denna tillit de har fått av Pandit så höll de fortfarande sin fientlighet mot alla andra utomstående som kom till ön. Ett exempel på deras fortsatta fientlighet är år 2004 i Indien där de bevittnade en av de värsta tsunamisarna någonsin, vilket skällde precis utanför North Sentinel. Efter tsunamin lagts ner så skickades det en helikopter ut för att se om stammarna hade överlevt eller inte. Inte om att sentinelisterna var helt orörda, men de sköt upp spjut och pilar mot den indiska tjänstemakten som kommit dit för att hjälpa befolkningen. Två år senare, 2006, så var det två män som fiskade väldigt nära ön. Dessa män var 48 och 52 år gamla och de hade det extremt roligt och var extremt berusade på den här båten. Så pass att de somnade på båten. Ankaren som de hade knutit sitt rep runt blev uppknuten och de började flyta mot ön. En av de värsta sakerna som skulle kunna hända. Lite visste de vilka typer av människor som väntade på dem i den här ön. Solen kommer upp och det kommer andra fiskare som kommer nära ön för att försöka säga till att deras liv är i fara. Men dessa män som fortfarande var berusade lyssnade inte på de här varningarna. Något som de skulle ångra väldigt snart. Dessa män i förhoppningar om att hjälpa dessa fiskare flöt närmare ön, män som tragiskt blev attackerade och brutalt mördade. En statlig tjänst var inskickad för att återhämta kropparna, men med tanken på stammens fientlighet så var den här den enda bilden de kunde komma tillbaka med. Efter denna händelse så var öns fientlighet mycket tydlig då den indiska staten gjorde en 5,6 km utslutningszon runt om, vilket gjorde det olagligt att sätta fot på den här ön. Denna händelse och allt annat vi gått igenom hittills målar upp en simpel bild på varför man inte ska åka till Sentinel Island. Tyvärr så fick John Allen Chow aldrig den här informationen. Född den 18 december 1991 i Alabama, uppväxt i en kristen familj. Han bodde med sina två syskon och två föräldrar. När John blev äldre så blev han mer och mer intresserad av utaktiviteter såsom camping, vandring och kajakpaddling. Med detta kombinerat med hans religiösa bakgrund så inspirerades han till att bli en äventyrsbloggare och en kristen missionär. Hans Instagram inkluderar flertal av hans äventyr, till exempel hans äventyr till Mexiko, Sydafrika och Kanada, med varenda en som hade blivit dokumenterat på hans hemsida, Rugged Trail. Han var besatt av tanken att åka till North Sentinel Island, som kom fram under resan i Andamanerna under 2016. Inspirerad av en annan visionär vid namn Jim Elliot, som gick bort under 50-talet när han försökte sprida hans religion till en stam i Ecuador. Men till skillnad från Elliot så var John väl förberedd med sina kunskaper i överlevnad, medicin, utbildning och kulturell antropologi. Han som fått alla dessa kunskaper i hans kurs Wilderness Emergency Medical Technician. Chow nämner att alla av hans kunskaper var för att förbereda att sprida ordet om Jesus till North Sentinelisterna. Den 21 oktober 2018 delade John en bild på sina sociala medier för att visa att han har återvänt till den lokala staden Port Blair. Detta var platsen han skulle planera sin resa till, den platsen som var kallad för Satans Last Stronghold, också känd som North Sentinel Island.
25 dagar senare, den 15 november 2018, efter att ha återvänt från Adamannerna. Därefter började John en dagbok för att dokumentera sin resa till North Sentinel. Där, hans första plan var att möta upp en grupp fiskare som skulle ta honom till ön olagligt. Igår kväll så träffade jag ett par fiskare som också var troende inom kristendomen och som gick med på att ta mig till ön. Jonathan kommer inte vara med idag för att han behöver gå och göra hans dagliga fiskarrutiner. På grund av att det finns kustbevakningar så behöver vi stanna tills på kvällen för att komma in på ön. De har mitt förtroende, men jag är den enda engelskpratande, så språkbarriären är väldigt stor, så jag litar på den heliga anden att vägleda oss. Släppningszonen var utvald på mappen de visade och sa att jag skulle bli avsläppt på sydvästra delen av ön. Det skulle ta cirka 3 timmar att komma fram. Han säger: Gud, jag tackar dig varje dag för att du valde mig innan jag ens var formad i min mammas livmoder. Jag är stolt för att vara din budbärare för att sprida ordet av vår religion till folket i North Sentinel Island. Dagen därpå förklarade John att hans resa till ön gick enligt planerna, då han skrev: Vi kom fram till västra delen av stranden av North Sentinel Island ungefär runt 4:30 på morgonen. Cirka 4 timmar senare gjorde han sitt första försök att ta kontakt med sentinelbefolkningen. Runt 08:30 så försökte jag fiska lite för att fånga fiskar som presenter till sentinelisterna. Jag fångade 2 stora fiskar. Det kändes som det vägde upp runt mot 7 kilo. Jag la upp dem på min kajak och jag rodde vidare mot ön. 2 beväpnade sentinelister började hastigt springa emot mig medan de skrek och hade 2 pilar i varsin hand. När de kom närmare så började de ladda upp pilbågarna. Jag skrek till dem: Jag heter John, jag älskar er precis som Jesus. Jesus Kristus gav mig aktionen till att komma till er. Jag ångrar att jag började få lite panik när jag såg att de började sikta deras pilbågar mot mig. Jag tog en av fiskarna jag fångade och kastade dem mot männen. De ignorerade fisken helt och de fortsatte springa mot mig. Sakta så började jag backpaddla bakåt tills de tog fisken. Efter det så började jag paddla tillbaka på ett sätt som jag aldrig gjort i mitt liv. Jag aldrig känt den typen av utmattning i mina armar tidigare. John undkom deras första interaction oskadad. Men som han tidigare nämnt i sina texter hade han planer att återvända till ön en annan gång, där han avsåg att överleva ännu en gång. Jag gungade min kajak mot den stammen som jag nyligen blev jagad iväg ifrån för att försöka komma i kontakt med dem igen. När jag började närma mig stranden så hörde jag stammen skrika mot mig ännu en gång. Jag höll mig utanför pilbågsavstånd för att inte bli skjuten, vilket resulterade i att jag nu var för långt bort för att höra dem också. Så jag började paddla lite närmare när jag såg att 6 stycken sentinelister kom närmare mot mig skrikandes, precis som de gjorde förra gången. Men nu var någonting annorlunda på grund av att de hade 3 gånger antalet personer den här gången. Jag försökte härma deras ord som de skrek och skrek det tillbaka till dem, vilket bara resulterade i att de började skratta åt mig. Dessa ord var förmodligen svordomar menat att förlämpa mig själv. Jag skrek några meningar och sjöng några kristna låtar, vilket oftast resulterade i tystnad. Några verser senare så började stämningen ändras, där 2 ytterligare personer kom, båda med pilbågar som närmade mig bakifrån, men jag viftade med mina händer ett flertal gånger för att försöka säga inga pilbågar, men de verkade inte förstå vad jag sa. Den lilla ungen kom fram till mig från mitten med en pilbåge siktad mot mig och jag tänkte att det här var mitt slut. Jag började röra mig mot dem och avgick från min kajak för att visa dem att jag också har 2 ben. Men den lilla ungen sköt mig med en pil som prickade min bibel som jag höll framför min bröstkorg. Jag stumblade omkring och kom ihåg att jag skrek åt ungen för att han sköt på mig. Jag behövde simma ungefär 1,5 kilometer tillbaka till båten vid viken där den var parkerad. Min plan är nu att vila och sova på den stora båten. John hade redan en otrolig berättelse att berätta. Han besökte North Sentinel Island. Hans första dag på ön överlevde han ett dödligt angrepp och kom tillbaka dagen efter. Bara för att bli skjuten av en av deras 2 meter lång pilar överlevde för att sidan av bibeln stoppade pilen från att träffa honom. Även efter detta fortsatte hans dagliga anteckningar i boken där det tydligt framgick att han var beredd att dö för att sprida ordet om kristendomen till sentinelisterna. Herre, låt din önskan bli förfylld. Om du vill att jag faktiskt ska bli skjuten eller dödad av en pil så får det vara så. Jag tror dock att jag hade varit mer användbar vid liv. Men till dig Gud, jag ger all ära till vad som än händer. Jag vill inte dö. Men skulle det vara bättre att lämna och låta någon annan fortsätta? Nej, det tror jag inte. Jag skulle fortfarande kunna komma tillbaka till Amerika på något sätt för att det verkar en garanterad död att stanna här. Men det finns dock tecken på ändringar bara efter 2 möten. Kommer prova igen imorgon. Den följande dagen så skrev John hans sista anteckning som började med: Vad
vaknade upp efter en hyfsad rastlös sömn. På väg till ön nu. Jag hoppas att detta inte blir mina sista ord. Men om det är det, låt Gud vara min ära. Innan han gav sig till ön så skrev han ett farvälbrev till sin familj. Där det stod Brian, Marling och min mamma och min pappa. Ni kanske tror att jag är galen, men jag tycker att det är värt att sprida Jesus till dessa folk. Snälla, var inte arga på dem eller Gud om jag blir dödad. Äldre borde ni leva era liv i lydnad till allt som Gud säger till er. Hämta inte min kropp. Jag älskar er alla och jag hoppas att ingen av er älskar något mer än vad ni borde älska Jesus Kristus. Skriven på den sydvästra delen av North Sentinel Island. 16 november 2018, 06:20. Under de kommande dagarna skapade Johns familj en affisch till hans Instagram där det stod: vi har nyligen hört en rapport att John Allen Chow rapporterades död medan han försökte nå ut till den sentinelistiska stammen. Ord kan inte förklara sorgen vi har gått igenom efter vi fick höra detta. Han var en älskad son, bror, farbror och bästa vän till oss. Till andra så var han en kristen missionär, en internationell fotbollstränare. Han älskade Gud, livet och hjälpade fattigare. Och han hade inget men kärlek för den sentinelistiska befolkningen. Vi förlåter de som var skyldiga enligt uppgifter och skyldiga för hans död. Som familj så frågar vi efter era förståelse och respekt för honom och oss under dessa tider. Tack, ciao familjen. Dagen därefter sa lokala fiskare att de såg sentinelisterna dra Chows döda kropp runt om på stranden. Vill du se sanningen bakom Sampe V2s teoridanvändning så tryck på skärmen för att titta.